হ্যাঁ, দেখা গুনতে পারো। দিয়ে douchebag, taka douchebag. Starter jag Paragon i alla fall. Le Paragon. Le Paragon. Te present. Zuti presente på denna. Jajamän. Åh, nytt Chimera skin. Tigerskinnet eller? Va? Tigern ja. Ja, att det är en tiger alltså. En orange. En gul eller vad. Sun Tiger Chimera. Nu har han typ alla typer av tigre. Jag tycker min White Tiger är snygg. Men jag älskar det där Gideon-skinnet alltså. Det är så jävla nice. Jävla vad fett det är. Det var det en som kom in i streamen i alla fall. Det var säkert du. Nej, jag sitter och tittar på någon annan jävla tjomme. Jag undrar vem det är. Robin. Nej. Du är Robin, det är ditt fel! Alltså. Jävlar! Ja, så kan det vara. Helvete, varmt för att satta. Vi spelar lite guldfiske idag. Tänk sig, det får inte. Jo. What? Give me that goldfish. Sa det. Vad fan är det med sa det här nu i skiten här? Det är skiten. Nej, det blir det inte något jävla. Någon. Erik sa det. Vem i helvete är det? Jag vet inte. Kör dig. Nej, jag får bjuda in mig. Jag orkar inte hosta. Så, äntligen klart. Robin kan bjuda in, tycker jag. Igen. Ja. Okay, jag kan starta med spel. Ska vi se, hur har det gått med dina hjältar nu? Får se nu. Dina hjältar? Nej. Michel. Michelo. Det är många tumma slots där, så jag. Riktigt illa detta, Micke. Micke slots. Ja, jag ser ju vad du håller på med, så. Jag riktigt, dåligt, det. Riktigt dåligt, då. Riktigt dåligt detta, Micke. Jag tittar inte ens på hans stream. Just det, skriv in i titlar och sånt skit också. Titlar? När det är stämningen skit, hur man skulle skriva titlar. Ja, jag gör det i med appen. Jag startar också streaming.
Så hur vet de då i så fall om de om vi strinar Paragon och inte förstår något? Ja, men då skriver jag väl i det då, för i helvete. Nej, jag tänkte mer Micke som sagt. För... Nej, men man skriver ju i vilket spel man streamar det. Mm. Så får man ju söka bland alla som de har inlagda typ. Mm. Ja, nu är min igång också. Men sa inte du det att det, du skulle skita i det? Jag gjorde det ändå. Ja, men vi måste ha två webbrowsers igång nu då. Så. Ja, jag har uppe på telefonen. Jag också. Ja. Bjuder Robin in eller? Ja, sitter och väntar. Offline allihop. Står det för mig? Jag ser er online. Mm, jag med. För mig så är ni offline. Jag ser inte Robin online däremot. Stänger jag ner skiten då? Och så sätter jag igång den. Mikael bjuder in istället. Mm. Ja, det är nu. Ska vi starta med? Ja, okej. Okay. Ja. Vad sa de? Vad sa de för fan? Helvete! Så? Mm. Jag hann inte klicka. Men det var då helvete då? Jag tittade på min stream. Det här jävla streamandet kommer vara döden för oss allihop. Jajamän. Jag har bjudit in er på gånger om. Ja, visst. Jag är ju med i ditt... Jag håller på att ladda om. Det var lite onödigt. Jag kan ju bara högerklicka på det och ska trycka på join istället, så... behöver du inte skicka en inbjudan ens. Men det är just det att om inte det visas överhuvudtaget så förmodar jag det att det är lika bra att bara börja om. Ja. Eller starta om det. Ja, det här var så för mig en gång också. Jag tyckte det var jävligt onödigt. Varma koppen! Med kanel och äpplebitar. Det är bra skit. Jag skiter i att titta på någon annan stream, det orkar vi inte. Jag kollar bara på min. jag kollar bara på min egen, fattar du väl? Ja. Fan, skulle du kolla på någon annan stream för? Precis. Har du en Paragon bot i din stream då? Nej. Nej, då har du ju ingen chans att få några skins, va? Hur får man in en Paragon bot då? Man ber. Jag tror nog att han kommer in. Ja, han kommer in om man... Det är helt random vilken kanal. Han hoppar ju mellan alla Paragon-kanaler hela tiden. Mm. Men för i helvete. Nej, ni är båda offline för mig igen. Jag högerklickar på Mikael då och så join party. Remove och blocka. Ja, precis. Mm-hmm. Jag skickar en invite nu då. Vi får se. För du är online för mig i alla fall. Ja, för mig också. Mm. Men jag kan inte adda dig som player. Det är bara Tobbe som är offline. Mm. Jag har helt jävla gäng med folk som är online här nu. Mm. Och jag är i Europa. Tänk på det. Ja. Är du inte i USA alltså? Jaha. Är ni där eller vad säger ni för skit? Nej. Tror jag inte. Nej,
Men det spelar sagt... ingen roll vilken server du ligger på. Det är bara när du startar spelet som den är connectad till en server. Som sagt, jag fick starta om Paragon ett antal gånger när det blev så för mig. Och då gör vi väl så då, stänger ner allting då. Eller jag tror att jag startade om datorn till och med. Nej, så långt går jag inte. Nej. Helt stängt av. Nu är du borta. Tobbe har lagt ner våra små spelkvällar, eller? Men känns det nästan så? Nej, men det blir väl så eftersom han är ju på dagen, så att säga. Mm. Och han kör massa ark istället. Mm. Från det lilla jag har sett. Mm. Jag kom på varför det laggade så förbannat för mig igår i alla fall. Mm. Jag hade ju glömt att jag hade Steam igång och höll på att ladda ner patchar. Ja. Vermintide. Såg jag sen när jag stängde av allting. Ja, okej. Jag är jävligt intresserad av vad det blir för ny hero. Det ser ut som någon slags vampyrliknande pryl typ. Mm. Kanske blir någon assassin. Ja. Typ flyger omkring som fladdermus. Bara mördar allting konstant. Bara one-shotar allt. Det går ner så missledande så bara skrik, eller missledande så det bara skriker. Vilken slida? Aj. Hörde jag fel? Japp. Yep. Jag hör bara vad jag vill höra. Egentligen så är det typ så här fet före detta polis som sitter och tittar i en Playboy-mag typ. Det är liksom när de har reveal-trailen så ser man liksom den där bilden och så zoomar det bara ut och sitter och tittar i en tidning. Världens jävla slusk. Man bara riktigt såhär fett deg som sprider kring. Man bara japp. Men det skulle vara kul om det hade varit något sånt riktigt dumt. Hans ult är att rulla över. Nej, han lägger sig ner och fiser typ. Ja. Som sprider sig ett gasmoln. Han gör kalén bara. Jag är old fan, men jag blir kalasbuffad idag. Nej. Så, nu är jag egentligen. Kan bara invita till party. Ja, invita då. Jaha, för fan. Då måste jag ta alla jävla hårda beslut. Ja. Får du bestämma här? Det är jävligt. Ja, för fan. För jävligt. Fy fan. Du lämnar mig i stöd. Ja, jag joinar dig då. Helvete. Det ska vara så jävla viktigt. Ready-knappen är i krympt. Den är väldigt mystisk. Hoptryckt. Japp. Nej, jag märker ingen skillnad. Men är det tid hon... mellan en halvtimme och en kvart. För mycket så har det alltid varit. Japp. Tid för en AI-kåp. Det är mellan 30 minuter och 45. Nej, men det är bra skit. Oj, jag tittade på min stream. Streamar du ens då? Ja. Jag ska spela guldfisk. Jag ska djungla. Mikael, ur djungeln, den är min. Nej. Nej, då får vi väl dela på den igen då. Fan. Kan vi inte bara vara med dig alla? Ska Sevarogen också vara med och slåss om djungeln eller? Jopp! Ja! 100% Meli! Alla kör djungeln. Det vet jag. Ja, precis. Ingen skit. Alla skiter i längden. Du tar vänster i djungeln eller? Jopp! Ding.
skrev Ricardo något till mig på Facebook. Kul. Jag vet att jag inte har honom. Skriv han igen. Hopp. Det var han som tittar. Han pratar nog kallens på. Jag ska säga till honom imorgon. Nej, han skickar någon länk. Kyss min rumpa. Ja, precis. Och det bruna. Jag är salatspuffar. Det är fan ont där borta. Ja, det är ja. Det måste vara väldigt intressant för folk som inte pratar svenska att lyssna på våra stream. Du får inte. Ja, jag tar vänster djungeln. Åh, oh, en annan animation för en skill. Okej. Ja, jo, jag ser det. Blå streck. Nice. Mm. Varför står ni fortfarande kvar i... Varför? Han tar lite djungeln nu. Om du inte... för att jag svarar Ricardo. Ja. Han skickar någon länk till med mun. Hur tar han din djungel bara så du vet det? Ja, men ja, det handlar bara om att du måste djungla snabbare än honom. Och ingen i mitt. Precis. Jag kan i värsta fall med mitt. Jag tog med en däck med trycksfunktionen. Säger de att vi går upp på dubbelgänkar den här bitdagen efter det här djungelkampet? Mm. Jag har 10 sekunder till att jag är klar med den här kamp. Ja, det är något sånt som jag gör med. Jag är klar. Jag går upp och börjar. Mm. Jag kommer nu. Ja, då stannar den där. Nu är alla i mitten, typ. Han ska fan inte ha några kills. Ja, han får fan stanna i mitt. Det är hans jobb nu. Jag tar upp ihop precis. Så får vi gänka högen också. Mm. Det är rocket. Nästan du hjälp mig också. Nej, det är nog rätt så lugnt. Den nya effekten på skillsen när man går upp i level syns mycket sämre. Mm. Fan, står våran på harvesten nu? Skulle du jävlas med mig då, din jävla skit? Mhm. Lilla jävla tors. Mm. Vad fan, han tar min djungel! Ja, jag går mindre in då. Då köper jag fan ingen jävla nyckel nu i alla fall. Då får ni lösa er det själva. Jävla skitshot. Jag har bara mördat alla jävla folk som har gått till mig. Mm. Det är så du brukar göra.
Eller? Jajamensan. Ja. Jaså, nu kom den här upp direkt då. Roligt. Direkt när man bear så kommer man upp till menyn för korten. Det märkte jag. Det märkte jag med. Det är bara för att det är så många som inte köpte överhuvudtaget. Jag spelade två stycken i morse. Med folk som inte köpte ett enda kort. Okej, okay. Det är bra. Det känns som att det är effektivt sätt att dö på. Ja. Nej, de kanske tog det som en så här utmaning bara. Vi ska inte köpa några kort överhuvudtaget bara. Nej, precis. Bara death roll. Jupp. Febbala. Jag drar. Vad fan gör han här nu då? Han var ju i djungeln nyss. Enemy tower destroyed. An enemy tower is under attack. Nej, nu är han fan där. Jag gillar. Nu har jag fan inte köpt någon nyckel bara för det. Jag har nyckel. Ah. Då förlorar vi ju ganktid om du ska placera alla harvests på hela kartan. Mm. Det är det som är nackdelen. Det var snygg, jag hookade direkt ner i jorden. Så kan det vara. Alla deras blåbuskar. Jag har 3 kills och 2 assist. Jag är nöjd. Jag har 3 kills och inga assist. Bara bygger armor. Det går inte så bra för Sebbe där till höger. Nej. Jag vann en kursa stäckning i alla fall. Som jag som har bönat allt som har rört sig. Jag
komma upp och pissa lite på Feng Miao där. Eller jag hittar inte. Nej. Quang, han vet inte riktigt vad han vill. Han vill lejna ibland och gå djungeln ibland. Ja. Så kan det vara. Nej, så kan det fan inte vara. Så är det ju. Det är hans värld. Mm. Antingen gör man det ena eller det andra. Inget mitt emellan. Inget sån jävla skit. Vi ser. Jajamensan. Jajamän. De är två nu igen. Nu är du mitt här på bordet. Vill du ha hjälp eller? Ja. Men nu är jag nere på andra sidan. Jag ska skälla rödbuffen och kvar. Nej. Jag gör någonting vettigt istället. Ja. Det var kul. Var det du som var i mitt? Nej, jag är stort i djungeln just nu. Vad fan är i mitt då? Jag försöker få igång mitt tempo. Kong lämnade midlanen, jävla... penisförlängda öronbuse. Ja, för helvete. Det är nu gick han dit när tornet är trasigt. Vad har du gått på för någonting då? Ja, mitt tempo har lagt av, så jag kan inte göra så mycket just nu. Nej, men det är tid att starta det då. Så, nu kommer det igång. Tror jag. Så. Jag ger det till Sebbe. Sebbe! Jag tog svart. Yes. Enemy tower destroyed. An enemy has been slain. Jag tog två torn och springer upp här och leka lite med dem. Jag är ostoppbar tydligen. Ja, det var jag med förut. Jag vill ta deras rödbuff också då. Jag är level 11 i alla fall. Hej! Tjena du. Ska vi förstöra en Arvestor eller? Ja, jag förstörde den andra förut. Okej. Det är lagom jag springer ut. Och plocka dem också då innan de hinner sätta dit dem själva. Då springer jag och sätter ut den andra springen. Ja. Jag drar sig nu. Där går det. Vi måste mörda lite folk här också. Jag måste bea sen för jag har bara
en charge på nyckeln kvar. Ja, jag mördar den här gruxen. Ja. Jag massakrerade tydligen. Jag brukar också göra. Det är bra jag hört. Mm. Här var en jävla tjockis. Jag får på, jag tower rushar den här jävla. Jag dog. Tänkte det lika väl. Jag gick rakt in i tornet och skulle mörda fanskapet bara. Jag dog första gången när jag var borta i 40 sekunder bara för att jag skulle, nu jävlar! Som megasträckade. Är nog jag. Robin han har mördat och mördat och mördat och mördat. Det är som en jävla bulldozer. Jag bara, jag ska fram här era jävlar. Det är som vanligt. Jag är fan könsmogen här. Jag vill döda Sparrow. Her ass is mine. Om du kommer hit så kissar jag på dig. Nej, det är du. Jag blir mördad av tornet eller? An enemy has been slain. Åh, mörda. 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 Jag mördar inte alls någon här. Nej. Jag tror dig. Åh, en grux! Mörda! Mörda! Snälla, låt mig mörda dig! Let me kill your ass! Woho! I want you so bad right now, straight in the... Oh, det där kiklades. Jag kiklade mig. Jag kiklade tillbaks mycket hårdare. Ja. Vad är det för dig, Micke? Det går jättebra. Nej, det är inte du. Han smekade upp en kossa. Nu har vi alla harvestus. Men jag måste tömma dem också. Det är onödigt. Här är jag. Kom om in. Jag fick en assist. Jag är nöjd med det med. Det är precis klar. Det här tornet ska ner. Jag har kommit här över där jag gör det. Ja, drog till mig. Det är bra. Här, dö. Unstoppable. Nej, det är fan. Vad gör du? Han var så jävla nära döden. Men då skulle det jävla aset krypa iväg. Ja. De är ju såna ibland med jävla fyr. Han hade typ nått HP i huvud. Jag
Jag går ner i deras djungel och röjer lite. Jag är där just nu. Ja, där var en howitz. Jag går och tar rödbuffen med. Nej, helvete heller. Ja, stick dit då. Det har med det ju, alltså. Ja, nu kommer jag tillbaka till den feta jävlar. Mikael, för fan, jag höll ju på att mjuka upp dem. Va? Jag höll ju på att mjuka upp dem här, jag skulle bara röra bussen. Ja. Men du försvann härifrån då, får du skylla dig ja, men jag skulle ha röd bussen bara, så jag kunde mjuka upp dem lite mer. Ja. Jag hade inte kiklat tillräckligt mycket. Men röd bussen är onödig. Enemy inhibitor is under siege. Ska du hjälpa till eller ska jag stå här själv? Ska jag komma tillbaka menar du? Det är skitsamma, jag drar nu. Nej, jag kommer nu. Du var där så jag tänkte att ja, men då pushar vi den här inhibitorn. Men jag... Vad kul, skulle vi inte ha den? Sprang därifrån. Det är då du såg det. Ja, jag har den ögonen i nacken. Ja. Har inte alla det? All them eyes in the back of my huvud. Fan. Men du, de gör inte så jävla mycket skada. Du hade kunnat tappa någon lätt. Mm. Men jag vill inte dö. Enemy inhibitor is under siege. Ja, det var som 15 sekunder ska jag visa hur det ska gå till. Nu är jag arg. Nu ska blodet svidas. Jag har ett ward, men jag har inte släckt ner ett enda ward än så länge. Jag har inga ward. Nu kommer guldfisken, nu kommer guldfisken. Guldfisken han poppar fram. Nu ska du svida i din... Ja, en sparrow. Your ass is mine. Oh, jävlar! En jättehög! Ni inser vilken jävla hög det är i mitten eller det är ingen som ska gå dit och lösa det där. Det är onödigt. Det brukar lösa sig själv. Ja, för att någon annan springer dit och tar den. Jag dog av det. Jag får då springa dit då. Och skit i det. Jag dödade hälften av dem ungefär. Det var det 30-tal kanske. An allied tower is under attack. Bra, Micke. Han inte ens reagera. Det var lite svårt när du precis sa det. Är du lite långsam, Micke? Ja, precis. Jag hade verkligen hunnit dit på så här 2 minuter. Ja, det hade alltså. Du gjort. Du säger ju till mig själv att du hunnit dit. Precis. Dubbla döda. Jag brukar ta för dem.
Jag gillar fan att spela guldfisk, alltså. Jävla tåg. Jag byggt en massa piercing. Nu dör vi. Vågen är ju nere vid micken. Ja, han är lite långsam på att röja vågen röst. Du säger ju så. Ja, så säger jag. Det är du säger som är jag ska hjälpa till här lite, det är lite irriterande men... Men fan, du dog tangent på lite grann, helvete. Jag tror han blev lite irriterad på mig nu. Vad menar du? Men vafan, sluta bodyblocka mig, jävla kedja. Men jävla tangent på. Jaha, nu hoppar jag utan anledning också. Ja, nu kan du tillbaka. Jag tryckte, jag har ju slängt mitt jävla... Jag tryckte inte ens på space, men den hoppade nog. Någon anledning. Jag ska skita ner. Ja, jag har byggt så mycket piercing så... Så att jag har inget damage-kort på mig så. Det är lugnt, jag rör ju ner åt det. Du tankar. Fast jag å andra sidan byggt rätt mycket tankigt också. Ska vi plocka Prime Orbit innan vi vinner här eller? Ja, jag kan göra det själv nu tänkte jag. Ja, vi ska bara bia. Ska bara ta den här tanten, den ville dö. Nej. Jag går mitt lane ner. Nu tar jag och plockar Prime Orbit. Är den död redan? Nej, jag är inte där. Jag springer in i djungeln snart. Typ nu. Plockar harvesten först nu. Jag bara går och dödar lite guldfisk här. Mm. Kan jag bia då? Nej. Det är för tidigt. Ja, det är, ja. Det är någon annan. Ja. Vinda dig. Ja, jag är på väg dit. Jag är där. Nej, vi hinner inte. Nej. Bara minions tar den. Han är halvdöd i alla fall. Jag är där. Han hade typ en fjärdedel kvar. Mm. Märkte ni att det där slow motion-grejen var mycket kortare? Ja. Ja, trevligt. Jupp. survey. Jaha. Fick du en sån survey och fylla i alltså? Ja, det är bara fylla i så. Ja. Ja, det är skitkul. Japp. Fairness. Vet inte bottarna, var det fair eller? Precis. Ja, trycker ni på en stjärna där ungefär? Två stycken inhibitors och fyra, tre matcher till med fighter. Mm, ja. Ja, jag fick tre card packs i en kista. Mm, ja, ringa. Nej, jag fick dem alltså, ja, så här, man får ju victory chests. Ja. Jag fick tre card packs i en sån. Nej, men som sagt, rektor är fighter. Mm, okej.
Nej, jag visste inte det. Jag har aldrig spelat med honom. Jag tänkte bara, han gör typ energy damage och sånt. Då brukar det vara casus. Utom Murdoch som är en ranger. Jag fick ett kort som jag inte har. Stone of Salvation. Kör väl en god. Trouble sinkness. Kör på low. Vårt antiorgan är sänkt. Gillar fan min guldfisk alltså. Guldfisk är en guldfisk. Men igen, vi kör all fighter team igen. Jag midlanar den här gången. Nej, jag kan inte midlana, höglana gör jag. Jag vet inte om jag ska testa Kwang eller inte. Kwang är rätt rolig faktiskt. Han är lite speciell att köra med. Det är mycket skillshot-grejer. Ja, det är perfekt för mig. Jag följer med dig, Danne. Alltså, då får jag bygga tank istället då. Jag förstörde förut, det som jag skrivit. Om du bygger damage så bygger jag tank då. Återigen, jag har ingen deck till den för jag har aldrig kört den så. Okej, okay. Ja men då är det bra att vi kör mot bottar i alla fall. Jag tog bort anti-aliasing, jag tänkte se om det laggar mindre då. Det laggar ju ingenting. Ja precis, nej men det laggar ju, jag kan ju köra allting på Epic med anti-aliasing och allting när jag inte streamar, men när jag streamar helt plötsligt så... Då går det inte. Dör allt. En liten nus i näsborren. Nu låter det som att katten slåss med någonting där ute. Jag är preparad. I'm running on my way to the right lane. Jag förmodar att jag mer ska gå mer som attack speed och skit istället. Antingen attack speed eller crit. Ja, men inte tank. Helvete, vad fult. Nej, jag tankar nu. Vad fult allt det utan anti-aliasing. Och det laggar ändå, så då kan jag lika gärna sätta på allting. Ja. Ja, så det är alltså, nej. Så. Det kan se snyggt ut. Så, E. E, din livestream. I don't know. Och din Q kastar du iväg ditt svärd på din högerklick gör ju skada till fiender och du armor. Tar vi den här på. Jag har mitt hjärta. Hej! Varför pushar vi längden för att vi har sitt där? För att ni inte kände för det. Det är ingen i midlane. Vill du eller ska jag? Nej, går det. Ja, men Micke också. Nej, jag ändrar mig. Micke mitt så jag får börja lite på en ny kulare. Eller så gör du något annat. Jag kan behöva hjälp. Nej, okej.
Jag håller på med rödbuffen just nu. Ja, men det är därför jag sa för 10 sekunder sedan gränka dig. Då höll du inte på med rödbuffen. Nej, men det gör jag. Det är en jävla minion wave, så vi kan inte slåss med hjältarna här utan att dö. Ja, nu kan jag komma till mitten. Ja, jag är inte där längre, jag stack. Ja. Jag tog ner båda till halvliv och sen drog jag. Okej, okay, det är folk nere i djupen. Enemies missing. Ja, att man inte, vi inte ser alla fiender på kartan så de kan vara nere i djungeln och bråka. Ja. Knökade höger till vänster, verkar det som. Vad sa du? Alla knökade till vänster, verkar det som. Ja, ett tre i mitt. Mikael gör inte mycket ganking nu, alltså. Det är illa. An allied tower is under attack. An enemy has been slain. Jag får ganka mig själv. Mm. Ja, nu behöver du inte vara här och skälla XP. Det är bara jävligt onödigt. Mm. Jävligt onödigt det där, så gav halva. Du tycker det var. Det var så kul nu. Ah, Quenya. Det är rätt kul. Påminner mycket om en annan karaktär som har kört förut. Men han springer som en jävla skallad råtta gör han. Jo. Mm-hmm.
Rickard och jag. Var det kinesen eller? Vadå? Var det kinesen eller? Ja, men och så var det grupp som gankade mig så jag bara skrek om utman. Nej, men det var bara bilden för jag inte förstod mig på ulten. Jag trodde den var en ranged grej. Har du kastat svärdet så kan det vara en ranged grej. Ja. För då teleporterar du till svärdet. Ja, fan, nu har han lämnat sitt lane också. Helt vettigt. Så han dyker alltid upp precis efter att någonting händer. Jag tror du har en grupp bakom dig också. Nej, han var på Mikael. Gå och dör din jävel. Han bara går ju med. Fan. Kunde gått. Fan, vad våra typ strategier vi alltid har i början typ. Ja, men då går vi och tankar för dig och så där. Får man bygga om hela leken bara för att någon bara, nej, jag skiter i mitt lane. Jag ska ut och farma djungeln istället. En av deras här emot. Jag slår sönder den om någon kommer hit och tar hand om och lägger ner. Ah, jävla stilig här och så. Mm.
hade inget liv när jag ställde mig så. Då springer jag då dit då. Får väl att pusha mid då. Jag är på väg dit om 15 sekunder annars. Tror att Severogen behöver hjälp i vänsterlinjen med. Vad känns det? Jag har lust att slå skiten ur twinshotten där nu. Ja. Ja, jag går vänster nu. Eller Mikael är på väg att ganka där i varje fall. Den här är nu på sönder den. Ja. Då går jag till vänster. Han ultar mig och har ihjäl aset ändå. Ebor. Där uppe. På en högerlänk i hotellet precis. Alltid trycka på G så jag stänger den när den tar jag G. Också. Ja. Ja, det var igen. Jag är bra för att jag springer in i situationer som jag inte kan vinna för att jag tror att någon är bakom mig. Jag vet inte varför Sevaroggen beade överhuvudtaget. Vi var uppe precis vid tornet, kom det två killar, ställde han sig i källarpålen och beade fast han hade fullt liv. Okej. Han bara, hopp. All them points! All them points! Typ, ja, but some more points, some more points. Under attack.
min blåbuff! Min blåbuff! Har du stulat en blåbuff av någon? Den är min nu! Jag kastade ju en njursten på henne precis. Det är illa. Vad fan var det för torn de hade sönder nu då? Det här tornet. Det här. Nej, nu får jag hämndaktionera ut ett torn för dem istället då. Jaha, är du här igen nu? Jävla gris. Mm. Svinar de? Ja. Tycker jag att han vill dra åt helvete. Universum bara... Jaha, nu rör han sig. Japp. Som vanligt. Nu kommer Grit och när jag tatt tornet. Går han på en inhibitor? Jajamän. Jag fick tillbaka min blombuff! Det är lite humoristiskt. Tycker vi har dåligt med Harvesters alltså. Jag har fan 12 poäng att handla för. Och bea snart. Fan, inga tittare på det. Ja, tre. Antar att jag och Robin är två. Mm. Om du tittar på din egen så räknar det två som en. Då är det alltså en annan som kollar också. Om det inte är du. Ja, jag är inne på en. Är du inne på min? Jag har din stream igång och så har jag min kontrollpanel. Ja, men då är det ju vi tre som kollar. Du sa min. Att du hade fyra tittare? Tre. Ja. Destroyed.
Vi har den högra harvesten också, det är bara att den är nästan förstörd. Nu ska jag äntra den här skiten ner. Wave clearance för mig funkar bättre nu. Går du på damage eller? Tydligen. Jag har typ 161 per hit ungefär. Jag är 163. Jag tävlar. Ska jag mörda en twin blust? Tänkte jag. Twin är blust. Jag är ostoppbar. Det brukar låta så. Det är aldrig stoppat. Gick du bara in i Nibiton och dödade den typ, eller? Run! Retreat. Run på restaurano! Bip, bip! Jag börjar tänka på när jag springer med den här gubben. Mip, bro, run. Jag får nog bygga lite av dem här. Damage du! Ja, du och jag rens upp i mitt. Kan du göra? Lite av dem. Jag blir mitt. Vi har en jävla minion wave på gång där också. Ja, det gäller ju bara att det blir bra. Jag dödade precis Grooksen. Han är 40 sekunder innan han är uppe. Men de har fängt Mauen då. Fast han förlorar liv på det också. Fängt Mauen dog typ på att ta hela mig. Jag har byggt mina piercingport nu, så jag gör full skada på token. Så vi kan nog meja ner det rätt fort. Jaha. Nu kommer vi definitivt. Jag springer bara in och ultar. Ja. Nej, jag tror inte ens jag behöver ulta. Jag var bara tvungen att ta den. Ja, nu dödar vi den här jävla kvinnan. Kommer nästa. Ja, mer. Han dog det. Skit i det här så tar vi döda här någonstans eller? Nej. Jo, nere i vänsterlinjen. Vad? Vad säger ni? The enemy core is under attack. Helvetes jävla kvinnor förnedrare. 400 i krit. Eller per hit rättare sagt. Kommer nästa gäng. Ge mig de jävlarna, jag ultar, jag hoppar! Jag har ingen mana överhuvudtaget.
I blå buff! Okej, då har vi en minion som dansar. Jag ultade från högerlanen, hoppade till vänsterlanen och började dansa. Jag tycker ni är lite fega och inte tittar på min då. Jag tittar ju på era. Va? Min screen. Jag tittar ju på din och du tittar inte på min. Det är lite feg tycker jag. Jag tittar på min för jag kan... Ja, jag vill titta på min. Ja. Mm. En survey igen alltså. Mm. Vart det ett? Söder det? Mm. Vi kör väl ett game och jag kör med honom igen. Mm. Så får jag hitta på något deck sen. Mm. Köra någon som tanke? Mm. Ja, två armar kort på honom. Ett till varje typ bara och sen så lite health. Och sen är det bara damage. Ett attack speed kort och resten damage. Jag kan spela Myrdok då. Nu ska jag gå i höger lane. Vill du följa med mig Persson? Eller vill du ha en egen lane? Nej, jag som sagt bryr mig inte så mycket. Jag ska se om jag kan lashitta någonting. Det är mitt nätlag. Micke, är du lite skämsig att jag har ett Chimera-skin som inte du har? Nej. Jag har clownen. Mm. Men det jag vill ju ha det bara för att reta Tobbe. Mm, jag också. Ja. Jag tror typ att nästan ingen läser chatten. Mm. Inte på den här noob-nivån i alla fall. Byggde om hela det här däcket. De skulle vara gula bara. Mm. Klädfysiken. Jag gör en 360. Woho! Som sagt, kläderna hänger inte riktigt med fysiken. Nej. Woho! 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 Thank you.
Ja, då får han död. Första blod. Mer eller mindre tankar. Mm. Du gör rätt i. Mm. Den är en glaskanon jag är. Okej. Han kan inte gå någonstans. Jag måste attackera. Han kan inte gå någonstans, jag måste attackera för att han ska kunna gå någonstans. Nej, han kan gå nu. Han är bara tedrad i 1,5 sekund. Men däremot kan du högerklicka och skada honom om han står i närheten av ditt svärd. Högerklickar du och han står i närheten av svärdet så gör du skada på. Ja, men jag måste ha skillen upplåst också. Ja. Det underlättar ju en liten smula. Jag laggar. Jag laggar hårdet. Kör inte lastigt. An enemy tower is under attack. An enemy has been slain. En smula på håret. Bea du, så kan jag bea sen när du är klar. An enemy tower is under attack. Hello.
Kan de bara peta på en harvester eller? Jag är inte nere till någon just nu. Nej. Eller jag är på en nu, men jag håller på att sätta rutan. Ja, vi har ingen i vänsterlinen eller? Jo. Jo, det har vi. Killing spree. An allied tower is under attack. Your skill rises. Det är någon som fick ansiktet på mig. Ah, han överlevde med en halv millimeter liv eller någonting. Åh fan, jag har 8 poäng han där för. Ja, jag tror. Elva poäng. Kanske ska tillbaka och handla snart. Kanske kan vara bra. An enemy tower is under attack. Döda nu för jag har med mig. Nej, vi mördar den inte. Problemet byts ut till de andra. Hej, jag PR. Jag drar. Ja. Jag har ruskigt dålig form just nu. Jag har bara 27 i lastigt. Nej, jag har 22. Så det är där alla jävla alla hits tar vägen.
coming for you! With you! Okej. Okay. Om du ska vara sån. Ta den, du tar den här fram. Den har varit. Jag tycker vi tar och plockar blå. Eller svartbuffen när vi går och plockar. Den har jag redan, tyvärr. Ja, men den finns här igen. Ja, okej. Okay. Ja, du tog den. Den. Jag märkte inte att den flög mot mig. Allied tower is under attack. Allied tower destroyed. An enemy tower is under attack. Har du byggt attack speed eller? Tydligen är det så med den här däcken eller något. Som sagt, det är en nybörjardäck så jag bara tog ett. Det tyckte jag var roligast. Nu har vi inga minions med oss, men... Ah, det är ett millimeter liv kvar igen. Måste börja bygga mer damage. An enemy tower is under attack. Enemy tower destroyed. Mikael hör vi i alla fall. Nu är han här igen. Han ger sig fan inte. Jag har fan 7 poäng och han är för 10. Han har 9. Han trollen! Men det är helvete! Att han inte ger sig! Vad är det, typ tredje gången han försöker? Du har svart... Nej, du har inte svart upp längre. Kommer fiskmås. Tar du dig? Med millimeter, men du kastar han en sten. Nej, det gör han inte. Jag håller på med honom. Men jag går då. Jag kan inte göra så mycket, vi har inte byggt någon damage än. Epic. Hon är i mitten där och meja på mitthornet så. Enemy inhibitor is under siege. An enemy tower is under attack. Halvvägs nere. Här kommer en gadget nu så jag får nog dra nu. Ja, det är 2/3. Enemy tower destroyed. Vad i helvete kom ni ifrån då eller? Epic.
Hade du inte ihjäl minion eller följer de med dig in i djungeln? Nej, ja, jag sköt i dem. Vad annars kom de här jävlarna ifrån? Jag måste dra. Jag har 10 poäng att handla. Jag hade 12 förut. Jag har 4. Här springer jag för länge. Jag kommer tillbaka. Gideon Ulfberg inne i basen, det är bra det. Det är sådant som brukar ge sig. Nu är det en jävla guldfisk här. Sett. Guldfisken är min. Ja, han smet ner i skogen. Han är nere ju... Ah, där är han! Den ulten tjänar han mycket. Det är de inne i djunglarna, va? Mm. Ja. Fan, nu har jag 6 poäng och jag har bara kommit halvvägs upp. Nu är han här igen. Jävlar. En questgrej precis under statsen har jag märkt. Statsen? Ja, det finns ju när du spelar... Enemy inhibitor is under siege. An enemy inhibitor is down. Jag har 9 poäng att handla för, jag tror jag drar. Jag har 13 att handla för. Jag trycker alltid bort den. Ja, det gör jag med. Nu gjorde jag inte det, men det var bara för du sa det nu precis. Då tar vi... Ska vi ta mid? Ja, Gideon håller på att trycka på vänstersidan där. Så. Men det behöver inte tyda det att han är bra.
Nej, men han har en jävla minion wave med sig, så även om han inte vore där så hade det pushat. Nej. Jag tycker den här gråstenen ser ut att behöva lite smisk. Mm, han har väl ulten igång nu vid det här laget. Nej! Inte? Han har blivit av med den. Ja, 300 i krit. Ja, jag krittar inte. Jag har inte byggt något krit. Ja, sikta på mig. Men jag plöjer ner ändå. Jag bygger attack speed istället. Attack speed och health. Health har inget. Jag gör 146 skott mot en hippeton. Vi har en fej här också som håller på att bråka. Nu är han här igen också. Jag gick från 3 kills till 10 kills på vägen upp hit. Jag är uppe i 12. Nej, vi var inte döda den än. Vi har en hill vi tog kvar att ta. Jag har 9 poäng att handla för. Det här är inte bra. Jag går den här vägen. Fan vilken minion wave de hade här. Vi ska se om vi kan komma upp till 12. Jag tror att vi kommer plöja ner den här på 3 skott. Nej, ah, jag har 605. Ah, så tryckte jag bort. Jag går med. Jag går det jag går. Jaha, jag har gått och lagt mig. Då har jag gått och lagt mig. Jajamän.
Ner då! Jag döjar dem på trappan. Jag fick en hit precis på slut. Jag tror jag fick den med. Jag vet inte om det var nazist. Det var nog en kill, för jag har inga assist alls. Två kills! 16-0-0-60. Ja. Mm. Ska nå? Ja, Persa som har format som as. Mm. Ja, men det är... Nej, men han var väldigt rolig, så att säga. Ja, jag tycker om honom. Vad är det här? För jävligt! Nej, nej. Är det survey på varenda match nu, eller? Eller bara för att Noob ska få... Köta. Tycka till. Mm. Men jag ger mig. Ja, jag kör ett PvP, sen ger jag mig också. Ja. Vill du vara med, eller? Jag kan vara med. Nej, inte jag. Nej. Vi hördes. Nötty nöt på dig. Startar du den, eller? Fast du är... Jaha, okej. Okay. Ah. Det blir det jag, alltså. Ja. Det såg lite skumt ut. Ska vi ta en och 19? Jag tyckte det gick lite fortare. Mm. De räknade med att några hade en Q-dodge här. Den som kör med helljusen på det typ. Det är skönt. Rakt in i och lyser rätt bara. In i fönstret. Så det ska vara. Han hade någon jävla ljusramp på taket också. Är det någon som ska Q-dodge nu eller bara för att han inte fick fäng mjau? Ja, precis. Det... Nej. Han spelar Kong! Han tog tid på sig för att bestämma sig. Ja, eller så hade han bara låst in den och så gått och kissat eller någonting. Och har man låst in den hjälte så väljer den automatiskt efter 30 sekunder eller vad det är. Tank i sitt lag. Det är bra. Jupp. The souls! The souls will reign! Nej, jag har haft en down period på PvP nu. Jag har typ förlorat 3 matcher i rad, innan dess har jag vunnit 7 i rad. Ja, det var samma för mig. Jag vet inte om du har kört något själv, annars så har jag varit med på dem. På de senaste. Nu ser jag om jag kan lastitta någonting nu när, eller om det ska läggas under. Jag har inte kört något själv det senaste. Och nu öppnar han ju, vet du, det är K
kortmenyn i början också här direkt. Ja, jag stängde den automatiskt direkt. För det gjorde den ju inte förut heller. Nej. Minions are spawning. Nej, det laggar. Så kan det vara. Då ska du bara skriva on my way. Ingen lane, bara on my way. Ja, precis. Nu blir det lite galet här, för det spegelvänt allting. Japp, du gick till blåbuffen på min sida. Ja. Skitsamma. Gick inte Gideon midlane eller? Nej, nej. Oh shit. Jag får fly. Folk i djungeln eller? Nej, jag fick fly från blåbuffen. Illa. Du som fick den. Nej. Nej, jag har inte. Det var någon i deras fall. Oh my god.
få det? Nej, nej. Mitten har tagit. Jag dör. I deras djungel också. Ja, du behöver skydda höger lane. Jag har fan ingen sån. Höger lane. Ja. De är två stycken, han kommer och ganka mig. Jag hör, den ena har bara halvliv. Den andra har väl typ två tredjedelar. Jag typ, kommer från andra jag hållet. Jag är typ längst ut till vänster. Ja, ja, men då, ta den då. Jag springer till höger lane. Sex poäng att handla för, jag kanske ska be honom. Jag tog deras torn i alla fall. Jag har två kills i alla fall. Vad fan ultade han över? Vadå? Våran stil ultade marken där ingenting var överhuvudtaget. Okej. Okay. Effektiv alltså. Mm. Tror vi har hamnat noob-laget. Mm. Vi har inte haft hjälp en enda gång i högerlanen. Ändå har jag högst level i laget då. De är två där, de har en quang också. Ja. Killing spree. Ja. Jag behöver hjälp att rensa upp här också. Jag ska sätta ut harvesten där bara. Ja, det är... tornet går ner. Jag är på väg. I höger linje med. Ja, nu är det för sent.
på map awareness, ser du en stor jävla orange kropp någonstans så är det mer än en minion där liksom. Jag har nästan haft det. Det var en helt jävla armé av dem här. Mörda en till. Det är bara det. Samma som du mördade nyss. Mördat av minions. Ja, okej. Så kan du gå för dem. Du kan dyka tornet. Du kan ta ett par smällar av det. Ja, men nu gjorde jag inte det. Där hade du bara behövt ta en eller två smällar liksom. Det är ju ingen fara. Men du är kvar där. Jo, men det... När man står bakom tornet så måste man ta så många smällar för att komma fram till den. Det är ju när man precis ser så att man får ta en eller två. Då kan man springa in och ta dem. Super. Ja. Jag är tillbaka till höger lane nu. Så fly jag. De jagar mig. Mm-hmm. Jag är nästan död, men... Jag tog några av dem med mig. Vad jävla händer? Fan, jag dog. Vad hände då? Han typ sög fast mig eller något. Ja, det är Gideon, han har... Det är hans nej, full. Quang. Ja, han kan göra det med sitt svärd. Okay. Man kastar svärdet. Mm. Ah, ja. 4-1-0, det duger. 2-3-0. Men jag har 53 i form i alla fall. Ja. Ja, jag har fler kills än deaths i alla fall, då är jag nöjd. Ja. Kommer de två i mitten där? Ja, jag är i högerlängden och dog, så att... Jag har varit själv där hela gamet. Åh,
okej, nu är de allihop här. Ja, sprang in i hans ult också. Japp. Jag kommer dit om 25 sekunder. Jag hittar. Försöka det gå. Ulta nu då, Stil, för helvete! Nu är det du ska ulta! För sent. Tack så mycket, Murdoch. Vad gjorde han nu då? Han stod och tittade på medan jag blev dödad av tre hjältar och så backade han istället. Ja, nästan lika mycket farm som resten av vårat lag tillsammans. Det är bra det. Men! Ta den då. Se vad snäll jag var. Ja, hur mycket liv hade han kvar eller? Jag har nästan tagit livet av honom redan. Nej, ja. Fortsätter du den här linjen så går jag till mitt och hjälper till. Oh. Var det? Mitten eller? Ja. Mm.
inhibitorn är safe i alla fall. Jag pushar mitt. Akta dig. Där har vi en. Det är två, en bakom dig också. Gideon är min. Håll den här regenen igång bara. Så. Nu är de två här, så nu måste jag fly. Nu dör jag. Försiktigt. Nämen, jag tog fortfarande en av dem med mig. Mm. Fredar man så är det bra. Ja, jag har fortfarande dubbelt så många kills som death. Så. Det är bara en som kollar på streamen. Du? Ja, antagligen. Våran stil missar väldigt mycket. Mm, han missar bultar och allting. Ja. Och så flyr han rakt av när de kommer någon. Mm. Jag har tre stycken ner mot vagnen. Vad tar de då? Vad gör han? Han kunde ju ta tornet med den där waven. Nej, det ser ut som någon kan komma, då flyr jag. Ja, liksom, du och jag har ju mer cardpoints än vad de flesta delat. Ja. De andra i våra tag ligger liksom 60. Där då, istället för att göra en basic attack. Varför ska man behöva spela med såna? Teamplay, vad är det för någonting? Det existerar inte. Nej, liksom vi bara gör. Ja, nu tar de den inhibitor. Och Gideon står och tittar. Klocka jävla tornet för dem. Så jag plockar det här tornet nu då. Du fegar ju ur. Du vill ge upp tydligen. Ja, men du feg ju ur ju. Jag? Ja, du gick inte in och plockade tornet. Nej, men jag... Det var ju två minions ju. Ja, du, jag tittade på dig. Nu har jag en minion wave här. Nu är de... Ja, nu kommer de här med.
Nu kan jag plocka Prime Orben själv. Ja, gör det om du kan. Mm, ja, om en minut när jag kommer tillbaka. Jag får gå mitt och rensa upp Superminions. Mm. Nej, jag får gå vänster och se till att vi inte avlider. Mm. Springer och tar Prime Orben. Ja, det kan komma två till dig nu. De är nere i våran djungel. Ja, ja, vi tar dem. Attackerar jag Prime. Mm. Jag har 40 sekunder tills jag kommer upp nu. Men nu tar vi ett torn i alla fall. Vi har superminnes i basen snart. 30 sekunder så jag upp. Får jag Prime Orben så kan jag steka hela deras jävla lag. De springer ifrån mig så fort jag undrar. Ja. Säg till och hur lång tid kan jag 20. Stå 20. Jag 15. Nästan dö. 15 sekunder. 10 sekunder. 5 sekunder. 4. 3, 2, 1, nu! Snyggt! Så. Är det djungeln eller? Nej, uppe i högerlängen. Fameau plus en jäkla massa minions. Mm. Ja, han är nästan död ju. Mm. Jag hade nästan ner honom. Men bara nästan. De hade för många minions med sig. Mm. Unreal. Det är overkligt. Mm. Jag har inget teamwork överhuvudtaget. Nej. Ska man ha de går ju två eller tre hela tiden. Mm. Medan vi går en och jag gör samma dumma sak också.
Nu kommer de. Och Murdoch missar sin ult konstant. Mm, jag märkte det. Samtidigt som våran stil missar sin ult. Och de bara jagar killen istället för att döda minionerna. Nu har vi super minions i basen och vi, ja, snart slut på det här. Hoppa! Hoppar du på honom så avbryter han upp. Amen. Jag lyckas nästan när jag ser upp alla minions. Jag ultade minion wave. Ja. Oh. 107 i full form. Jag hade 6-6 i death kills. Ja. Det är 3-9. Det är 3-9 så jag har 1-3. Ja. Men det är bara att kolla på statsen. 11 kills hade varit lag, de hade 43 bara. Ja. Ja. Så kan det gå. Ja. Ja, det är ganska kul ändå. Ja, det gör man. 3 stjärnor tror jag. Fairness och matchmaking. Nej. Nej. Rated players. Murdoch mismatched. Du får pro player. Jag har 2 cardpacks upp nu. Något roligt. Livestream. Ja. Kan vi höras? Det gör vi. Ha det så gott. Tillsammans.